Vad är det för låt? Story of my life. Story of my life. Hjalmar Ekdal heter jag, född 1998, uppvuxen i Bromma, Stockholm. Spelat i Brommapojkarna sedan jag var 6 år. Egentligen då genom alla led, BP1 upp till U17, U19. Fotbollen har betytt allt för mig egentligen under hela mitt liv. Det har varit en så pass stor del av mitt liv sedan jag var liten, så det har väl alltid varit självklart egentligen med fotboll. Men fotbollen har alltid varit en sån stor glädje. Allt från skolgården till att man klev ner på Strömåsens IP, precis där jag bodde, och spelade fotboll flera timmar om dagen på sommarloven med vännerna. Liksom. Det var det roligaste man visste. Och än idag är det samma sak. Du kan ha hur kul som helst med fotbollen utan att det ska vara blodigt allvar hela tiden. Så att, ja, det har ju alltid varit kul. Sen när man kom upp i åldern så blev det väl lite mer seriöst då, för varje steg man tog i åldern och upp i akademilagen och sådär. Så det har väl alltid varit en glädje, samtidigt som att det har blivit mer och mer seriöst med åren. Brommapojkarna är Europas största fotbollsförening med så många fotbollsspelare. Och jag skulle säga att BP är experter på att utbilda fotbollsspelare och att man blir professionellt utbildad. Man får en enorm struktur och professionalism redan vid ung ålder. De lägger stor tyngd vid allt sånt här med tider och kost och sömn och det som vi ser om fotbollen som många unga fotbollsspelare kanske inte lär sig så mycket av i andra miljöer. Så att ur den aspekten så är BP världsklass alltså. Jag skulle beskriva Hjalmar som person redan som ung och även upp i tonåren som ungefär samma kille, tycker jag. Positiv, utåtriktad, mycket positiv energi, ger alltid 100% på planen. Hjalmar är en sån kille som bara har en växel i sig. Han ger alltid 100%. Han har liksom, när han kommer ut på plan, vi pratar mycket om när vi tränar våra ungdomar, att när vi går över den vita linjen, då slår vi på fokus och då ger vi 100. Hjalmar behövde du aldrig påminna det om, utan har alltid varit sån liksom extrem sån där kille som alltid, du har sett det liksom redan som liten. Så ett av mina första minnen av Hjalmar, det var ju framförallt det jag minns direkt med Hjalmar på näthinnan, det var ju hans huvudspel. Fast han var 8-9 år så var han en av de få i den åldern som attackerar bollen och springer fram och nickar ett inlägg eller en hörna. Och det ser man aldrig då. Det var därför man, oj, vem var det? Vem vågade sätta fram huvudet där som 8-åring? Ja, men det var Hjalmar Ekdal. Så det var ett av mina första och starkaste minnen av honom. Men just energin han har haft alltid, det är väl Jalle för mig. Första gången jag såg Hjalmar Ekdal spela fotboll så var det i BP-tröjan. Han spelade ju i det här, ska man säga, som var väl dokumenterat. Fotbollsfabriken var ju en del av den här gyllene generationen, det här 98-laget som var väldigt duktiga och som även det gjordes en tv-serie om. Där även Besar Sabovic var inblandad och det var väldigt, Felix Beijmo etc. och väldigt sådär. Det var ett av Sveriges mest fotbollens framgångsrikaste lag. Sedan så hade jag i Frej, så gick ju Hjalmar till Frej och spelade där. Och när de då spelade i Superettan och han hade lite begränsat med speltid och var med också och spelade U21-matcher där även min son var med och spelade. Så att jag hade förmånen att se ganska Hjalmar väldigt ofta, både i träning och match. Sen att man är en väldigt bra kille som är utbildad fotbollsspelare och en väldigt god lagkamrat och har ambitioner med ens fotboll. Det är någonting som är viktigt när man vill ha en fotbollsspelare till Djurgården. I vilket fall för mig. Kör nu. Allihop då. Alla tre. 1, 2, 3.
Albin har betytt jättemycket för mitt fotbollsspelande, helt klart. Vi snackar dagligen och det är alltid snack kring fotboll och hur jag mår och hur kroppen mår och reflektioner kring matcher och vad som helst. Han kollar nästan alla matcher, han har kollat alla matcher. Och det är alltid tankar och reflektioner efter matcherna. Han kommer med kritik och det uppskattar jag. Det är klart man lyssnar på det då, liksom. Det tar jag bara lärdom av. Han är väldigt engagerad faktiskt. Det skulle kunna vara att han kollar på vissa situationer och matcher och säger att här, men kolla vid tid 31-20, då kliver du alldeles för hårt upp i press och du lämnar en farlig yta bakom dig. Man lär sig liksom, det är hur bra som helst att ha någon som gör det privat åt en. Det är toppen. Positioner, det är ju någonting som vi tränare liksom positionerar ut spelarna i. Men sen är det ofta då när de är små att många vill ju spela forward såklart och alla vill ta frisparkarna och alla vill skjuta in hörnan och sånt när de är så. Men vi försöker organisera upp det. Men sen i ett individuellt utvecklingssamtal kan man sitta med spelaren och med föräldrarna och då har de ofta men jag skulle vilja spela in i mitt fält där eller jag skulle spela det. Hjalmar tror jag aldrig har varit så, har jag upplevt under de åren jag har haft Jalle. Jalle har nog alltid velat spela ytterback eller central och mittback. Jag vet att vi hade Jalle lite också som defensiv inne i mittfältare som sexa och där var han också väldigt skicklig tycker jag. Annars så Jalles styrka har ju alltid varit att driva fram bollen. När vi spelar 7-manna så var det mycket med att vi ska in när man har bollen, man får bollen från andra backen och så tar med bollen framåt direkt och då ska vi ofta dribbla den första spelaren och gå med i anfall. Och det är någonting som jag ser Jalle göra nu också. Oavsett på vilken nivå han spelar, vilket är jäkligt kul. Han är en modern mittback idag. Han är väldigt skicklig dessutom på att spela igenom linjer, spela igenom motståndarnas första eller andra press med passningen emellan, spela in den i fickan liksom. Där tycker jag också han är väldigt bra och det är någonting vi jobbade med som ungdom när han var ungdomsspelare, vilket han har tagit med sig väldigt mycket upp nu även som seniorspelare. Ja, det är ingen lätt match det heller. Till ute och det är mot mål och så är det räddning på mållinjen ifrån Ekdal. Nummer 70 är ute och inte alls kommer till bollen. Nu ska vi kolla den här hörnan. Ja, det är mål! Det är kvitterat! Och vilket häng han har där, Ekdal! Ekdal, oj vilka tvåfotare, vilka dribblingar av Hjalmar Ekdal. Var ska bollen hamna? Men vad händer med Hjalmar Ekdal? Vad är det för soloride? Första, andra, tredje. Sen vassen. Det långa gardet. Då har vi givetvis Degerlund där. Ekdal. Och den där bollen är väl inne, va? Visst är väl den där bollen inne? Jo, visst är den det. Jag tycker att den är inne i första läget och även domaren har pekat på mittlinjen. Det är alltså Ekdal som skarvar den vidare in i mål och det är 1-0. När jag kom till Djurgården så var jag väl tänkt som en truppspelare och det var lite så snacket gick också. Jag skriver ett långt kontrakt och jag får växa in i det liksom. Och det var inte många som hade förväntningar alls, vilket jag förstår. Jag kom efter att ha gjort en säsong i Allsvenskan och det är väl klart att man inte har superhöga förväntningar på en sån spelare egentligen. Men nu så har det ju gått bra och jag har fått spela allt och jag är själv lite förvånad över det faktiskt. Och jag har fått beröm liksom. Så det är skitkul. Samtidigt som jag är rätt ödmjuk och tar varje match för sig själv och jag kommer inte flyga iväg alls utan jag har precis kommit till ett topplag i Allsvenskan och bara det är en stor bedrift för mig och jag ska försöka ta nästa kliv egentligen varje match och inte springa iväg i tankarna för mycket. Det är en spektakulär värvning. Jag tycker också det finns en storhet i Jesper Jansson när den här kontakten inleddes. Ja, de var ärliga. Vi har ingen plan för Hjalmar och ska man då också förlänga eller så, ja, då måste man göra affärer. Och jag menar,
övergången och när vi hade diskussioner. Sen måste ju de förankra det i klubben. Det medför en del risker. Och liksom, okej, nu har projektet gått bra. Ja, det innebär ju inte att Hammarby ska få en massa skit. Okej, vi satsade på en spelare som hade gjort 27 allsvenska matcher i Sirius. Och det är det det är ju Sirius vi ska vara tacksamma för de gav ju han chansen och det förtroendet. Och han ville ta ytterligare ett steg och vi är extremt tacksamma för det. Och det har varit otroligt roligt att följa hans utveckling här under våren. Och jag tror att han kommer att spela internationell fotboll. Och han kommer bara växa och växa och bli bättre. Och jag är tveksam om Albin hinner komma hem innan Hjalmar har gått vidare ut i Europa. Då har ni en chans här Alltså den där kommer ändå aldrig sändas på video. och sätta ett avtryck.